så trevlig mun så det är inga andra partier som kan ha mig. Men inte de andra. Men här får man vara ful i mun och det är enormt befriande. Jag hatar politisk korrekthet. Jag betyder allihopa. Hur många av er visste att Donald Trump skulle vinna valet i USA? Ja, men Anders... Det här jag har er allihopa. Anders Borg och jag gick och spelade på att Donald Trump skulle vinna valet i USA. Vet ni, jag var helt övertygad att skulle vinna. Det var sista helgen när Beyoncé och Jay-Z gick upp på scenen med Hillary Clinton. Hon stod där och var den här liksom pladdrande, obekväma papegojan som hon hela tiden liksom. Och så stod hon till dem och tänkte så här: Beyoncé är väl ingen slavvätting i amerikanernas ögon. Hon är en asnygg miljardärska som körde Black Lives Matter som ett stort bögdrama på senaste Super Bowl liksom så här. Tänkte så här, det finns inte en enda av de här väljarna som sitter i Wisconsin och Michigans demokraterna därför. Det finns inte en enda av dem som kommer rösta på henne i valet. Där kommer svänga fort nu. Och det gjorde du. Sista veckan svängde det. Och jag hade kanske själv röstat på Clinton snarare än Trump personligen. Inte det handlar om. Utan det handlar helt enkelt om att känna in den tidsanda som finns politiskt idag. Och jag är här idag, varför jag har fått stå här och prata överhuvudtaget. Det här är inte demokrati, diktatur närmast där timmen. Men jag tänker inte dra in i det här med diktaturen, så vi delar på det. Så vi kallar det för interaktiv diktatur. Så ni får avbryta, men ni får kommentera och gapa och skrika mycket ni vill. Ni får använda fula ord, för det får jag också göra. Så vi kör på det. Men jag vill egentligen bara, jag är här idag för att försöka då ge en form av orientering av det politiska landskapet ut. Jag tänker börja med att säga så här. Jag är fullständigt övertygad om att alla i Sverige idag underskattar de stora förändringar som kommer att hända. Det finns någon konstig idé i Sverige om att vi är det enda demokratiska landet i Europa som ska ha samma partier jämt. Alltså titta på liberalerna. Det finns ingenting kvar. Det är Jan Björklund och några höns. Det är inte annat där. Det finns inte ens någon legitimering av partier. Ungefär som idag är Jan Björklunds politik, den består av, jag snor allting från Sverigedemokraterna och så går jag ut och basinerar ut det samt jag säger att jag kommer aldrig någonsin ha med Sverigedemokraterna att göra. Du snodde just hela deras politik. Det finns ingen annan varför du ska finnas överhuvudtaget. Jag kan lika gärna flytta på det på en gång, för 4% spärren är ju det länder vi står inför. Och mitt råd är bara att säga så här, att Medborgerlig Samling är nästa stora politiska kraft i Sverige. Och det har att göra med det vi kallar för liberalkonservatism. Jag ska säga med en gång att jag håller på att smuska. Jag har gjort en annan sak. Jag pratade med Bilan precis när jag gick med där. Och så startade vi en vanlig enkel mejllista som heter Medborgen. Och ni får vara med på den allihop om ni vill, men ni behöver inte det. Medborgen är mejllista som inte är demokratiskt vald. Det är en vanlig sån här mejllista på internet. Skriv till mig med ett meddelande. Jag finns på bardissimo@gmail.com. Om ni vill komma åt mig. Försök inte adda mig på Facebook. Jag har redan 5000 vänner. Jag kunde ha 50 000 igen. Jag kan inte adda fler. Tack, fattar det. Det är Facebooks jävla elände. Max 5000 vänner. Men fan, det är fantasilöst. Men bardissimo@gmail.com är mejladress. Medborgen är en mejllista som vi bara har satt upp för att diskutera ideologi. Frågan där är helt enkelt, vad är liberalkonservatism i teori och praktik? Så vi får en riktig diskussion om vad vi håller på med egentligen partiet alltihopa. Ni som är intresserade av ideologifrågor och vill jag läsa långa mejl från Claes Ulf och mig om vi håller på att dividera och grejer. Det kan jag på den listan. Kommer ni inte orka läsa eller skriva så kan ni gärna skita det. Det är liksom ingen demokratigrej det handlar om. Det är bara för att få så många olika onlineforum nu som möjligt så kan ägna sig till ideologisk diskussion. Får igång den. Vi ska äga ordet liberalkonservatism. Vi ska äga det. Och frågan är, varför händer liberalkonservatismen nu? Varför är den så vansinnigt viktig? Och det jag tänkte beröra här idag. Jag har fått chansen här att prata. Tack för att du bedriver. Medborgen finns i alla fall där. Det kommer säkert uppstå alla möjliga grejer. Vi ska ha en hel uppsjö olika forum och grejer online. Vi ska ha en stor, stark online-kultur. Det är ett starkt vapen redan idag. Och det är politikpubbar nu i Stockholm, Medborgerlig Samling och 300 män kommer dit. Det skulle Moderaterna och sossarna drömma om att kunna dra sina politikpubbar idag. Så det händer någonting här. Och varför liberalkonservatismen och varför nu? Jo, det har att göra med egentligen hur revolutioner sker överhuvudtaget. Och jag skulle vilja hävda, för jag är Nietzschean från början. Alltså Nietzsche gillar väldigt mycket. Inte liberal, Nietzschean. Nietzsche, och jag skulle säga att det vi ser idag framför oss är ett väldigt, väldigt tydligt krig mellan två olika positioner. I en ny bok jag håller på att skriva nu med Jan Söderqvist som kommer i oss. Det är digital liberal, den är väldigt, väldigt mörk, väldigt, väldigt tjock. Mycket Freud är det. Men i den boken sätter vi egentligen upp att vi ser egentligen idag rent ideologiskt en kamp mellan det Nietzscheanska arvet och Rousseau.
Och då ska ni lära er en sak. Ni kanske hatar Marx väldigt mycket för att lära hata Marx. Jag kan visst läsa Marx med honom. Det är inte Marx som är den stora skurken inom det vi kallar för vegetarianismen idag. Utan det är egentligen Rousseau som jobbar sig i början. Och vad det handlar om egentligen väldigt förenklat är så här. Se att jag går in i ett rum med en grupp människor, population. Ta något samman, jag går in i ett rum och tittar på det rummet. Då har jag två val i det rummet. Jag kan antingen titta på vem är hjälten i det här rummet. Vem står för idealet? Vem är framtiden? Så att vi kan lyfta alla andra i det rummet till den hjälten. Det här är när socialdemokratin till exempel i Sverige var bra. Och hade läst Marx från början och tillämpade det. För då var socialdemokratin driven av att det är en folkrörelse och vi ska bilda folket. Bildning är ett lysande nordeuropeiskt ord. Finns inte ens på engelska språket. Tyskans bildung, ett lysande ord. Vi ska bilda människorna och ta med oss dem in i framtiden. Och då drivs det att vi har en vision som riktar uppåt. Vi ska alla höja oss upp till hjälten. Hjälten är vårt ideal. Det är så att samhället ska fungera. Det är det alla innerst inne som människor längtar efter. För den ursprungliga nomadstammen som vi levde i hundratusentals år, då var det fan med riktning uppåt och framåt som gällde. För om du inte orkar röra på, då dog du. Det fanns ingen käk kvar och fienden kom bara in och slog ihjäl. Det har inte chans att överleva. Så det ligger väldigt djupt i vår själva biologi hos människor egentligen. Vi ska uppåt och framåt och det kallas för vision och strategi. Och det är en linje som pekar uppåt och framåt. Okej, mot det står den här gnällspiken Rousseau. Rousseau var en väldigt pompös person på 1700-talet i Frankrike. Tyckte väldigt, väldigt mycket om sig själv. Narcissism är ingenting nytt, även om det är en stor sjukdom i vår tid. Men Rousseau var väldigt hög på sig själv. Han ville ligga med allting som rörde, så fick ligga med allting. Det briljanta med Rousseau att han skrev förbannat bra. Och ibland ska han väldigt glad för att sin meningsmotståndare kan formulera sig. Han har verkligen brottats med dem. Så Rousseau gärna får brottas med hela tiden. Jag gillar att han skriver bra, för då får du fan argumenten klara. Men det Rousseau gör när han kommer in i samma rum är att han tittar inte efter hjälten. Han tittar efter offret. Han tittar efter vem är det mest synd om i det här rummet. Och det har ni vårt moderna samhälle idag. Eller postmoderna samhälle ska jag säga. Det har ni vår tids stora sjuka. Han går in i rummet och säger så här, vem är det mest synd om? Problemet med det är att när det är mest synd om någon så kommer den personen bara prata om sig själv och säga, det är mest synd om mig va? Det är så här många grejer det är synd om. Ni är taskiga mot mig för att jag ser ut så här. Ni är taskiga mot mig för att jag beter mig på det här sättet. Ni är taskiga mot mig för det här. Ni är taskiga mot mig för det här. Ni är taskiga mot mig för det här. Vet ni om att i Sverige idag är arkitekterna instruerade att man måste bygga nya skolor så att det inte finns en chans att det finns ett enda utrymme där någon kan bli mobbad. Det är svensk politik idag. Det är stadsplanering idag. Det ser ut som Sverige. Alltså, mobbning är tyvärr ofta den udda killen, och det var jag i skolan, den udda killen ser det tjejs chans att veta hur de sociala koderna fungerar. För om vi sätter cykelhjälm på våra barn hela tiden så kommer de vara så jävla överbeskydda att de kommer ut i det vuxna livet, kommer de aldrig klara sig. Och jag har aldrig varit med om något kultur, något land som är ett sånt tydligt exempel på det som Sverige gör. Det är en fullständigt kastrerad kultur som från sig. Det finns inte alls någon vision här. Vet ni något av de här riksdagspartierna som har någon vision? Har Stefan Löfven någonsin pekat framåt och sagt vad han vill? Nej, jag har varit. Det är ännu fler offer blir förändringar. Och det är problemet. När visionen inte existerar, det finns någon riktning om vart vi ska, så kommer den här offerkulturen ta över. Och problemet är det, när någon har gjort sig till offret så kommer snart någon annan i samma rum säga, nej, jag är ett ännu större offer. Det är ännu mer synd om mig. Jag ska ännu mer bidrag, ännu mer grejer. Okej. Nu är det så att första året i vårt liv, enligt Freud, behöver vi en tutte för att kunna överleva. Mamillan heter det i psykoanalys och så här. Det ligger förhoppningsvis en tutte där. Och vi suger på den tutten och känner oss förenade med den kroppen. Barnet och mamman är ett. Det kallas incest för övrigt. Vet du? Men i psykoanalysen så brukar jag sa att det fan var fula ord här idag. Första året i vårt liv är det här fullständigt fundamentalt. Det kallas psykoanalys för den matrikala kärleken. Kärleken mellan moderskroppen och barnet. Okay. Det ligger fullständigt fundamentalt i biologin. Men ungefär vid ett års ålder, när den första tanden dyker upp i käften, är det någonting med det här som inte stämmer längre. Okej, det finns ett alternativ till det och därför kallas det den falliska världen. För vi ska ha manskroppet till någonting också i barnets fantasivärld. Och den falliska världen är så här. Det är ungefär som någon kliver in. När du ligger där med tutten och suger så kliver någon och säger, är det lite tråkigt att leva den där sagan nu?
där du får allting utan ansträngning och allting bara levereras för dig och det ligger färdigt och klart framför dig och du behöver aldrig anstränga dig och det finns inte någon koppling mellan ansträngning uttaget och leverans, utan allting bara ligger serverat för dig, för det var tutten symboliserar. För det är föräldrarna som har slitit och vi är föräldrarna som har slitit och far, föräldrar och morföräldrar sliter för att det ska finnas en tutten uttaget med någonting i. Men det förstår inte barnet. Och tricket är att barnet ska förföras bort från tutten. Så det falliska uppdraget är det inte lite roligare med de vuxnas värld? Den är tuff och den är hård och det måste finnas en koppling mellan det du gör och du får en leverans. För om du inte jobbar kommer det inte hända någonting. Då kommer du aldrig överleva. Men den är mycket mer spännande. Och Freud säger helt konkreta sätt. Den är förknippad med sexorganen. Den är förknippad med vuxna människor också. Få njutningar att göra. Det finns alltså en ideal om att din autonomi, din frihet från moderskroppen, när du står själv på egna ben, är ett mycket häftigare liv än det där. Och det livet är baserat i verkligheten. Det är inte en sak. Då sätts den impulsen igång hos barnet. Och sen när barndomen är en fungerande Freud, den här processen mellan det falliska och det matrikala, här finns den gränslösa kärleken. Och vad är den gränslösa kärleken som är fundamental, som förknippas med moderskap? Vad är den gränslösa kärleken säger? Jo, det säger att du kan få allting du vill ha utan ansträngning. Alla barn får guldstjärna. Ingen står över någon annan, det är ingen hierarki. Alla får kärlek jämt. Alla ska få lika mycket. Ingen behöver någonsin höra en enda dålig nyhet överhuvudtaget. Sverige idag. Vi är fastnat där. Fy tucken. Och jag hyllar självklart kvinnorna till det som jag har. Jag hyllar dem. Jag brukar säga så här. Psykoanalys i världen. Det är tre könsorgan i redan. Två av dem sitter på kvinnokroppen och bara ett på manskroppen. Och det är till och med så jävligt att vi pratar om fall. Så är det någonting som män ska ha. Kvinnor är det. Så män är inte mycket att ha i alla fall. Liksom. De står med som symbol för det andra. Det vill säga mannens manskropp står för barnet som symbol för alternativet till den villkorslösa kärleken. Barnet måste först av allt få den villkorslösa kärleken. Den är ett fundament. Men den är bara i barndomen och det första året i ditt liv. Redan vid ett års ålder sätter den här pulsen igång. Ja, vi blir vuxen en dag. Jag vill ha polisonger och skägg och mustasch eller vad det är för någonting man har. Eller stora tuttar eller kruk eller vad det är för. Jag blir vuxen en dag. Och det vuxna är att jag får vara fri, autonom och jag tar också ansvar för den friheten. Det var vuxen människa. Det här ska sedan hända när vi kommer till tonåren. Då kallas det tonårsupproret. Eller som man säger i psykoanalysen, upproret mot fadern sig själv. Och det är då vi testar våra föräldrars värderingar. Vi går upp mot dem och märker att det krackelerar för de är ju bara människor. Och så lär vi oss det att människor krackelerar. Det finns skuggor och konstigheter och alla möjliga skumma grejer. Människor och drifter och begär som sticker ut alla möjliga håll. Och vi kan förlåta våra föräldrar så att de är bara människor. Men jag tänker vara något annat än dem. Och så skjuter vi bort föräldrar för oss och då blir vi vuxna. Då sätter den processen igång. Och sen kommer initiationsritualen i alla kulturer. Myndighet kallas i Sverige. I Sverige är det mest att gå och köpa en flaska vodka på systemet första gången och få köra bil. Men det är någonting i alla fall som säger att här har samhället erkänt att det har nått det här autonoma stadiet. Och då ska jag stå på egna ben. Det är fundamentalt, jag ska klara av att göra det. Och då har jag gått in i det vi kallar det falliska stadiet. Och det var vuxen helt enkelt. Och problemet är att i ett samhälle som både dränker oss med konsumtionskultur på ena sidan och samtidigt en stor välfärdsstat, så kom vi förr eller senare när vi gått in i det här samhället och varit där i 50 eller till och med nu 100 år, har ett väldigt degenererat samhälle. Det är fundamentalt fel ute. Bidragssystemen står där överallt och bara tankar. Det sägs att det har en fetmaepidemi i vårt samhälle. Det märks tydligt i USA. Det finns ingen fetmaepidemi. Fetma är ingen sjukdom. Fetma bara en oförmåga att sluta suga tutte. Sluta ät! Cigarettrökning. Det är samma sak. Det är ett ständigt beroende att hålla på med en tutte. Ja, om inte annat så är det napp. Cigaretter röker hela tiden napp. Och vi ska åtminstone vilja erkänna att det är på det sättet. Sen kan väl alla människor få dela själva med cigarettrökning eller fetma om man vill. Jag har inga problem med det. Jag ska inte tycka det är sexigt med några extra kilo. Jag har inga problem med det. Men vi ska erkänna vad det är för någonting. För det här är ju där det falliska inträdet har fallerat. För det vi ser i Sverige idag. Och jag jobbar med psykiatriker nu. Jag jobbar i Stockholm, Göteborg, upp i Norrland med psykiatriker och alltihopa. För att få data. Få in data för psykiatriklinikerna och se vad som faktiskt händer. Vi har så stora jävla epidemier med psykiatriska diagnoser i Sverige. Och det är framförallt förvirrade tonåringar det handlar om. Och varför är dagens tonåringar förvirrade? Varför tonårstjejerna elaka bitchar som mobbar utav helvete? Och varför är pojkarna fullständigt nedslagna och går omkring och hatar sig själva och sina könsorgan?
Ja, men vi har lärt dem att det är ingenting duger som de gör och det finns inget fall i sinträde där. Vi idealiserar inte vuxenhet längre i vårt samhälle. Vi idealiserar barnsligheten. Vi lever i en infantiliserad kultur. Det är på den djupa nivån måste befinna oss och förstå vad som händer idag. Och det här menar att Nietzsche och så sätter upp här från början, det är hjälten eller offret. För om det är offret som gäller, det märker ni med en gång ni kommer in i ett rum. Så fort det inte längre handlar om bästa argumentet vinner i en debatt. För det är så debatt ska vara, vuxen debatt handlar om vem som helst ska säga vad som helst. Och det där dåren i hörnet kan säga något genialt i plötsligt. Men han är den här smarta bilden jag vänder borta, han kan slänga så mycket dumheter som helst, han är inte fel område. Det spelar ingen roll i debatten som säger vad som sägs. Huvudsaken är att det ur den debatten som du gör här idag, beslutsfattare, kokas fram någonting som alla ställer sig bakom. Så det här var det klokaste vi kunde göra tillsammans. Det var det ska vara. Nej, när offret tar över, då är det vem som pratar som är viktigt. Nej, nu ska du vara tyst för att inte hon får höras. Nu ska hon få prata lite grann och få lite uppmärksamhet. Bonsen har att säga spelar ingen roll, för nu ska hon ta all tid i världen. Och sen gör hon där någonting och sen ska hon stå och prata där. Sen ska någon annan prata här. Sen ska någon annan prata här. Tar väldigt lång tid. Det är väldigt mycket möten där alla ska synas och märkas hela tiden. Och speciellt är det som ska hållas på med under mötena bara en fråga om uppmärksamhetsbehov. För mig är det ungefär som små barn som springer fram till de vuxna och säger, titta hit en teckning! Och tittar på teckningen och tänker man, två streck, det är inte Picasso, men du får en guldstjärna i alla fall, för du är barn. Men om varenda jävla vuxen människa sätter två streck på papper och säger, titta vad jag har gjort, titta vad jag har gjort! Vem är de nu? Nej, du är 25 år gammal! Det är två streck, du är inte jävla fucking Picasso, gå hem och jobba! Jag har flockat med Marx en hel del, för jag är nämligen sociolog också, en filosof, och då använder Marx, för det är nämligen så att när du ska ta hjälten och sätta hjälten på massan, då får du inte fan ta och dela med Marx. Därför har jag sett Marx inte så dum alla gånger, men Rousseau är fienden. Men jag fick en förfrågan för ett par år sedan att åka till Occupy Wall Street. Kommer ni ihåg Occupy Wall Street? Ja. Det var ett stort fenomen, ungefär som MeToo i Sverige. Blommade upp och försvann på tre dagar, ja. Då är det ungefär det samma sak heller åker vi oss. Vilken fråga om jag skulle åka dit och sa, nej, jag kan tänka mig att de sitter där på Wall Street och grinar och så håller de på att hacka på de där bankirna som de aldrig har träffat. Och så gör de lite enkelt för sig. Men de kommer säkert ha något stort möte där de helt enkelt har en lista på vem som är det största offret av och så får den prata först. Det var exakt det de gjorde. Och då sa jag, då kommer den rörelsen överleva i max 2 veckor och bli en t-shirt, ett Instagramfoto och sen kommer de över. Det är så att den här vänstern som är ersatt här har fortfarande inte ens ersatt vilken jävla katastrof Occupy Wall Street var. För det var exakt det som hände. Bankina satt och skrattade igen sig. Så överallt jag ser den offerkulturen hoppa upp idag, inte så att jag tror att de kommer vara långvariga och inte går att besegra. Det gör för att de ställer till en sån jävla skada. Ska jag ge det mest konkreta exempel på en riktig offerkultur? Det ska göra med att faktiskt skilja också vad som händer när vi väljer mellan hjälten och offret. Det som händer är att det här sätter hela tonen för allting vi gör. Frågan är egentligen vad det är som driver det här. Och i psykoanalysens värld pratar man då om fetischen och objektet. Och fetischen är ju det, om jag säger att jag ska ha vision och strategi att gå någonstans och sätter sikten upp där, då är det en fetisch jag sätter upp. Tottenpålen var det gamla staden. Jag sätter upp en symbol för att vi ska dit, det här är riktningen och dit ska vi gå. Och det är självklart hela resan dit som sedan formar ett helt folk och en hel kultur. Perfekt exempel på någon som bygger upp en fetisch och alltså sätter upp ett eget ideal, det är Moses som leder hebreerna ut ur Egypten. Satt Moses på något torg i Egypten och frågar folk, hörni, jag funderar på om jag ska knalla till förlovade land eller inte, jag vet inte riktigt. Nej, jag vet inte vad jag känner för det, jag vet inte vad jag känns för någonstans. Men jag kanske ska göra det. Men jag tänker efter så här, om vi ska gå till förlovade land, så jävla långt att gå. Fan, och har vi liksom ekologiska organiska lösningar på allting, eller ska vi få skuldkänsla för att börja knalla? Ni vet, även bilar i Stockholm, jag trodde avgaser var problem, men det betyder bilarna i sig. I Sverige hatar man att folk sitter själva någonstans i fred och lugn och ro. Nej, vi ska packa in alla tunnelbarn och varm och ska hosta på varandra. För annars är det inte riktiga svenskar. Det kommer att elbilar i hela stan 10 år. De kommer inte ha enda parkering att parkera sig på. Varenda 7 år kommer en egen bil om 10 år. Och tjafsar de att bygga förbifart Stockholm. Vi behöver mycket vägar som helst för alla dessa bilar. Vi kommer bo i bilarna och flytta och kan bilarna.
Det är framtiden, okej. Nu lämnar vi det från parentes. Sen sitter vi torrt i Egypten, sitter Moses och larvar sig. Sitter han och säger, jag vet inte om jag kan gå genom Röda havet, det blir så blött. Men det är Sverige då. Cykelhjälmen på, det händer ingenting, ingen går någonstans. Det är bara tvärstopp alltihopa. När Moses sa så här, jag ska gå till det förlovade landet, Mika ska med, nu går vi. Och sätter han igång knappen. Det gör en visionär. Och det gör man när man sätter upp en fetisch. Vad är motsatsen till det? Hur förenar man folk? Hur förenar man människor om man inte har en fetisch? Jo, man har ett objekt. Man har någonting som alla kan hata. För hat förenar. Och Julia Kristeva, en kvinnlig psykoanalytiker, skrev en lysande text på 80-talet och sa, vi lär oss egentligen hata första gången vi när vi är just ett år gamla och den underbara tutten går från det mest älskade i hela världen till det mest hatade. I egen mammas tutte. För att det ska bort från honom. Det lär oss hata. Det finns alltså en produktiv anledning att vi kan hata saker. Vi ska kunna hata saker som är äckliga och farliga för oss. Vi ska hata råttor och ormar. De är farliga för oss. Men när vi förenar en kultur runt det hatade och sätter objektet i centrum för att vi inte har någon fetisch, då är vi farligt ute. Och det perfekta exempel på det är Hitler och juden. Hur förenade Hitler det tyska folket? Hur fick han uppfattat att de var tyskar? Han satt upp någonting och hatade, och det var juden. Det var inte bara juden, det var flera andra också. Det var romer och bögen, alla möjliga. Men sen det var juden i alla fall. Det här gör en enkel kurs. Han sa, juden är jättefarlig, juden ska vi döda. Om vi dödar juden blir allting toppen. Lägg märke till det här, att Hitler var kortlivad. Offerkulturerna håller aldrig längden. Occupy Wall Street höll 2 veckor. Hitler höll vadå, 12 år. Men de ställer till en jävla skada under den tiden. Och det ska komma in fler. Och det, jag vill säga, det här är vad vi står framför oss idag. Vi kan sitta och säga att det bara gapas och skriks i Facebook-trådar. Att vi inte har något stort problem med offerkulturen överhuvudtaget. De här offerkulturerna är stora varningssignaler om att om vi inte har något annat som förenar oss i vår kultur idag så kommer offerkulturen att ta över. Vi måste alltså börja presentera ett alternativ till det som drivs av fetischen och hjälten. Ja. Ja, jag tänkte på Hitler-analogin här. Det väl han gjorde var väl egentligen både och. Han hittade både offren och sen så pratade han om det tyska idealet. Så han gjorde väl liksom lite av båda två. Ja, men man kan limitera detaljer. Jag hårdrar det för att visa liksom vad det händer. Men min poäng är det här att det är våldsamt, blodigt, sticker iväg, kortlivat, men väldigt destruktivt. Och den andra som använder objekten är Stalin, för han är helt likadant. Lenin varnade oss för Stalin och sa, ta inte det jävla. För han är inte alls driven av revolutionen som ett ideal. Stalin kommer istället hitta någonting att hata, kulakerna, och sen förfölja dem och så satt han igång med hela civiltransporten och alltihopa. Och det läskiga i vår tid, och varför postmodernismen? Postmodernismen hade en bra funktion. Det var en konstruktiv kritik av det modernistiska projektet. När den började med Frankfurtskolan på 40-talet och lysande. Problemet är att postmodernismen var så jävla framgångsrik att den mördade hela modernismen. Och tog hela det utrymmet. Så när vi lever idag i det postmoderna samhället och postmodernismen tagit över har vi alltså fått en ny religion, en ny metafysik som säger att alla stora berättelser är farliga. Problemet är bara att det är en stor berättelse att säga det. Och den stora berättelsen, vi får inte tro på framtiden. Men vi får tro på vår egen identitet, vår egen narcissism och att vi själva är offer. Och då blir hela internet som det är idag enda stor tävling i vem som är det största offret. Och det här är en farlig väg, för historiskt sett har det här lett i blod. Det är farligt på riktigt. Det är en mörk bok vi skriver nu, därför att det är farligt på riktigt. Därför att det finns ingen ände på det. Jag sa i oktober förra året, och jag har inget problem att kvinnor klagar på sexuella övergrepp från män. Det ska de fan kunna göra, det är rättsstaten till för. Men när MeToo satt igång och agerade som lynchmobb så gick jag ut i oktober förra året. Vänta nu, det är taktiken här äger emot. Lynchmobb är det som historiskt sett var farligare för kvinnor än för män. Och jag sa, den här lynchmobben kommer inte vara nöjd förrän någon dör. Och Benny Fredriksson tog livet av sig i mars. Och jag vet om 5 andra självmordsförsök mellan januari och mars från oskyldigt anklagade män och lesbiska kvinnor som blev offren i lynchmobben i Sverige. Det här är vansinnigt allvarligt. Och det jag såg när det här hände i Sverige, det finns ingen motstånd mot det här i Sverige längre. Vi har en enighet nu i politiska spektrumet. Centerns ungdomsförbund rasade ihop efter tjatsexanklagelser. Det finns inga försvarsmekanismer i alliansen heller mot den här hoppen. Offerkulturen har ätit sin överallt nu. Och vi är ensamma idag, alternativet till det. Ja.
också. Det sjuka för Sverige då, eller svenskar, det är ju att vi har ju liksom gjort oss själva till offer, men objektet är ju oss själva. Alltså inte vi, men svenskar, det är ju självhatet liksom, så det är ju mer komplicerat. Ja, det. Så andra ser andra grupper som offer, eller vi är offer, då vi hatar dem, det är deras fel, men vi ser oss själva. Exakt, det är poängen helt väldigt korrekt. Den mörka undersidan, alltså skuggan som Jung säger, hos varje person som görs till offer, att du måste hata dig själv för att kunna göra till offret. Och det finns ingen botten på det heller. Så får du uppmärksamhet att du är offer, kommer du bara hata dig själv ännu mer. Det blir alltså en tävling i självhat, självförakt. Och det är vad det här är. Läser historien, läser liksom krigen mellan Rousseau och Voltaire, leder in i Nietzsche, och det leder in på 1800-talets idédebatter. Hegel står som en lysande hjälte i hyllar där. Och tittar på idéhistorien fram, Schelling och Schiller, bildningsidealen och alltihopa. Läser vi Europas idéhistoria från 1700-talet och fram och tittar på det idag, så upptäcker vi att den här diskussionen har funnits hela tiden. Men vi är så obildade runt det här i Sverige idag, för det är bara tv och radio och andra medier haft omkring oss. Bokläsaren har sjunkit alltihopa. Unga människor har aldrig fått de här redskapen och förstår det här. Och har de dessutom vuxit upp i dagismiljö med 98% kvinnor, så sliter att de kan och inga män. Då har de ingen aning om hur män ska bete sig. Unga killar, vi har ju en mansrörelse, Peter och Johan är det, vi jobbar med nya mansrörelser. Allting vi gör nu är totalt oversubscribed. Det är hur mycket populärt unga killar söker sig. Och då minskar det första möjligheten att de har ingen aning om de ska orientera sig mot sin egen manlighet. Och det blir att kvinnorna har inte någon orientering heller. Kvinnans position har flyttats fram, men vad de ska göra när de väl är där kan de inte veta heller. Vi har inte de orienteringsmekanismerna, vi kan inte det i historien, det vi måste ta i fatt fort. Jag vill göra det bara här, tänka på hur revolutionen bygger. Och revolutionen för mig är alltid en interaktion, jag är hegelian, mellan människan och teknologi. Och vad menar jag med det? Jo, det vi kan göra när vi gör det enkelt för oss är att vi bara har två komponenter, och människan är konstanten för mig i allt sånt här arbete, och sen så är teknologin variabel. Människan är konstanten, det betyder så här: vi människor har inte förändrats alls på sista 5000 år med civilisationen. Vi föds exakt likadana. Vi kanske tror vi lyckas avla fram några bättre människor någon gång då, men det räcker med att gå till fyllekrop på fjädrarna så ligger man fel person, så blir det dumma ungar i alla fall. Vi har ingen planering vad vi gör. Vi föder hur mycket barn som helst, och de blir som vi alltid har. Men när jag tror på människan så menar det bokstavligt, tror människan är likadan. Jag tror inte vi duggar annorlunda 5000 år sedan. Det betyder att det var livet i den ursprungliga normalstammen som blev det som färgade oss. För det är evolution, för det är hundratusentals år. Så vi skriver om det här, och vi använder till och med modern vetenskap som heter dataantropologi. Där vi forskar på dagens människor. För vi kan ju forska, vi får data om allting från smartphones idag. Så vi kan hitta och forska om dagens människor. Och när de inte vet om bevakare, så kommer de omgående att gå in i nomadiska primitivistiska beteenden. Och det kan man använda till vår fördel, för du kan ju förstå hur människor fungerar. Det är därför Jordan Peterson här med nu. Han är kulturhistoriker och socialpsykolog. Så han sitter med data om oss människor idag och kopplar in det till idéhistorien, vilket vi har försökt göra också. Och där träffar vi rätt för att förstå var vi befinner oss. Så människan är konstant, det är alltså förlagt konstant, för då är det där är en sak. Om ni ska lära er någonting om samtiden, så lär er först om människor fungerar. Det är psykologi och historia. För då har ni lärt er hälften, behöver aldrig lära om det. Du kan när människor funkar, du kan när människor funkar. Det är visdom det, liksom, att lära sig när människor fungerar. Okay. Den andra grejen är om teknologi, och den förändras i rasande takt just nu. Här måste vi hänga med. Det är variabel. Och vad som är en teknologi är att den sticker iväg, så det bara går natten. När jag säger att vi ska ta om vi ska ha en enda fråga och köra medborgerlig samling, så är det skattesänkarpartiet. Det har alla andra länder i Västeuropa har ett radikalt skattesänkarparti som har ett stort inflytande. Det är dags för Sverige att också. Och varför jag säger också att högskattesamhället kommer ändå kollapsa. Kryptovalutor, e-handel, allt som händer just nu. Alla på Skatteverket vet om det. Magdalena vill inte prata med, men alla på Skatteverket vet om att högskattesamhället är kört. Vad säger till dem? Åk till Schweiz eller åk till andra länder som är lågskattesamhället och fungerar, för deras system kommer leva längre bort. Så det är en fråga att ta just nu. Kör den frågan stenhårt, skulle jag säga. För det är, återigen, inga andra partier tror man kan bedriva den politiken i Sverige. Det är vad ingen har talat om för väljare, att de betalar 70% skatt. Halleluja! Sverigedemokraterna körde migrationen. Det är en klar, tydlig, enkel, rak fråga som ingen har vågat ta. Kör den. Och där är medborgerlig samhället totalt trovärdig, eftersom vi pratar om det vuxna samhället, om autonoma medborgare och att fostra människor att kunna klara sig själva så mycket det bara går. Om man bygger det som grundsats, så kan man också bygga en skattefråga på det. Ja. Hur får du in individualism kontra
kollektivism i den här situationen. Det är precis det. Om det är så att teknologin är variabel så betyder det att revolutionen sker i fyra steg. Det vill säga det samspelar med människa och teknologi. Och det betyder att det som först händer är en teknologisk disruption som kommer förändra alla spelreglerna. Sen måste det finnas en ny idé som är drivande för ett samhälle. Och den idén uppstår ofta på något jävligt skumt ställe någonstans av någon person som är väldigt underskattad. Så den idén får blomma ut lite grann för sig själv så ingen ser den. Men den måste finnas där. När den idén möter nya teknologin, då går vi först in i det stora kaoset. Och det stora kaoset historiskt, det är den perioden när en idé som inte ens förstått till fullo och även möter en ny teknologisk realitet och de här två blir explosiva ihop, en ny maktstruktur kliver fram i ett samhälle. Där är det Nietzsche och Marx möte som man kan använda båda. Okay. Det stora kaoset är det vi idag. Och det är ingången i ett rättssamhälle. Det är jävligt rörigt just nu. Och människor känner en väldigt stor oro. Därför att internet har tagit över våra liv. Vi sitter 7 timmar om dagen vid laptops och smartphones i väl mot 8 timmar. Och det är snittet för hela befolkningen. Nu säger du kon snart. Kon? Ja. Ja, vi har väl 12 år bort i första början. Han är med. Men sen måste vi till slut för det senare hitta ordning i detta kaos. Och då är frågan, hur hittar vi ordning i kaos i vår tid? Där ska vi landa. Så 4 steg här. Har det här hänt förut i historien? Ja, det här är paradigmskiftet ser ut. Så vi kan helt enkelt bara gå till det senaste paradigmskiftet. Och då ska jag börja med punkt 3. Vilken plats och vilket årtal brukar vi alltid definiera som början på det vi kallar det moderna samhället? Europas största stad på 1700-talet hette Paris. Årtalet var 1789. Vad hände där? Vad bra att det gick rakt in i fällan. Revolutionen har ju skett här. Det är 1450, lite tryckpressen. Paris var på 1780-talet inte bara Europas största stad och Frankrike är halva Europas befolkning. Utan Paris var dessutom första stad i världen där halva befolkningen kunde läsa och skriva. Tabloiden hade uppfunnits. Encyklopedin hade uppfunnits. Ni är så bittad publik, ni vet att prata om henne med det franska ordet, jag älskar det här, okej. Det som händer på gatorna i Paris 1789 är ungefär det här. Jag sitter inne i staden, jag tillhör en ny klass med borgare. Jag sitter i min lilla kyliga tvåa och försöker klara mig där. Och sitter och läser ett uppslagsverk som innehåller all kunskap från A till Ö genom hela mänsklighetens historia. Och en till med har en liten tabloid. Och på tabloiden har en bild på den tidens Lindsay Lohan, Marie Antoinette. Och hon är ute i Versailles och vägrar äta baguette och äta bakelse varje frukost. Bara det tycker jag är värt ett straff. Och det sitter hon där ute med sina fjollor i sitt hår. Versailles, vid franska revolutionen, när Bastiljen stormades, var Versailles befolkat av 25 000 människor. Ingen av dem jobbade. Intecknade herrgårdar fanns i hela Frankrike för att få tillhöra hovet. Det var ett enda stort rullande Vicky Bindefeldt-party. Det var det. Tänk att jag sitter inne i Paris, läser den här boken, tillhör den nya borgarklassen. Jag planerar med ritning att bygga en fabrik. Den fabriken ska ägas aktiebolag som aktier. Jag har sett ett system föras fram. Jag har papperskedlar som jag kan göra kapitalismen. Och jag sitter med alla de här grejerna i min lägenhet i Paris och läser i tabloiden om det fjolliga hovet där ute, 25 000 människor som inte kan läsa och skriva överhuvudtaget, som roar sig på min bekostnad. Då fan skulle jag rulla fram med giljotin då? Fattar ni hur man gör revolutionen? Och det är roligt att när Marie Antoinettes huvud åker av där 1792, hon har ingen aning om en tabloid är. För så ser den gamla liten ut när det smäller till. Och det är det här vi går in i nu när sociala medier kommer in och dödar gamla medierna. När de nya tech-startup-företagen dödar det traditionella näringslivet och tvingar omformas radikalt. Och när den akademiska världen håller på att rasa om fullständigt. För universiteten och högskolan nästa stora krissektor. De är över de närmaste 5 åren. Gå in och titta på vanlig föreläsningssal på en högskola idag. Finns inte en student kvar. Studenterna är smarta nog att sitta hemma och kolla på YouTube istället. Och slippa den här skiten de får i den högskolan. Så de vill lära sig något bättre. Det här är redan en stor fråga. Paris 1789, men vad har hänt innan? Det måste finnas en idé. Där kommer din idé in, för det är ju individen. Men lägg märke till att individen är en religion som uppfinns här 1637. Och det är ju René Descartes, den lilla autisten, som uppfinner den religionen. Här har sett att han vill bli av med Gud och kyrkan. Ja, René Descartes uppfinner en ny religion som heter individualismen. Descartes. Med världshistoriens mest kända tweet. Jag tänker alltså, finns jag. Det är första gången någonsin, åtminstone i västerlands historia, så någon formulerar metafysik som inte börjar med Gud.
Fram till nu har det varit Gud först. En gubbe sitter ovanför målet, han bestämmer, och sen beror allting på det. Och det är jättebra att sätta. Metafysik ska ni alltid bygga på någonting som ingen kan kolla. Alltid. För då kan alla tro på det. Så du sätter en gubbe för målet. Ingen under antiken kommer upp dit. Inte för 1958 kommer Gagarin upp ovanför ett mål. Och Gagarin rapporterar ner till jorden. Det finns ingen gud där uppe. Och då svarar katolska kyrkan. Han är längre bort. Det har vi gjort så dess. Men det är samma sak med Descartes. Descartes är smart. Han är jättesmart. Han sitter och säger, jag är inte säker på någonting annat än att Cornelia de Descartes finns. Varpå jag svarar, jag är inte säker på att du finns Cornelia, jag är säker på att Alexander Bard finns. Så har vi fått en värld av 7 miljarder individer som alla har en slags tävling med varandra hela tiden. Det heter vi individualistiska samhället. Och jag föraktar inte att det fungerat. Det har fungerat i 400 år, men det funkar inte längre. Och det är intressant varför det inte funkar längre. Ja, för det måste till någonting annat nu. För vi går igenom en sån revolution med en ny idé här. Det är väldigt viktigt att förstå det. Det betyder att den gamla delen måste vi fortfarande underhålla, men de måste samtidigt borde ha en ny idé om du ska få det här att fungera. Så den idén kommer in, och det är klart att Descartes, han säger, vad säger han om Gud då? Han tar inte livet av Gud, gjorde Nietzsche sen, för då hade katolska kyrkan och Gud av honom. Men Descartes sa, nej Gud har gått och lagt sig och somnat. Han är klar på sitt jobb. Då klarar han livhanken. Och så fick Descartes frågan av studenten, men det här jaget du pratar om, den här individen, den här okränkbara individen som vi ska bygga franska revolutionen och bygga republiken på och bygga det moderna samhället på. Den här individen, var håller han till någonstans där? Jag sitter i ett halvkottkört med hjärnan. Genialt! Kirurgi på 60-talet, jag vet Karolinska lika dåligt idag, men det är i alla fall, tänk i 60-talet. Ja. Du ska operera någon, slita undan liksom blodbanor och hugga alltihop och in där inne, in i talkokörteln, snubben är död för länge sedan. Och jaget har stuckit. Alla vill tro på det här, för det är en ny religion. Borgare som sitter i stad och läser en bok vill tro att han existerar som ett okränkbart jag. Och vi bygger genialt nog hela idén om medborgaren på detta. Vi har det i vårt namn. Vi erkänner det ideellt. Medborgaren är autonom, medborgaren är vuxen, medborgaren tar ansvar, medborgaren gör sitt bästa och medborgaren vill kontribuera till samhället. Det här med att ha ett jobb är en fråga om kontribution. Det är en viktig princip för oss människor. Om jag inte känner att jag bidrar med någonting så är mitt liv meningslöst. Det är fundamentalt. Så det, jag säger inte att vi ska ta bort det, det här är bara ett, men vi måste komplettera den här bilden för den håller inte längre. Och sen kommer ordningen i kaos, och vem är det som kommer ordningen i kaos? Vem är den riktigt, riktigt underskattade jäveln i Paris 1789? Jag brukar säga att mina techstartup investeringar brukar säga att helst av allt investerar idag en kenyansk lesbian som bor i Dubai och kör e-handel i Pakistan. Det är den hungrigaste jäveln på hela planeten och den mest underskattade, och det investeringar handlar om, vi vet om de investerat. För var hittar vi en kenyansk lesbian i Paris 1789? Någon som ingen räknar med. Hur kan det vara så långt bort från Versailles som möjligt 1789 i Paris? Sist i kön in. Den som absolut inte blir bjuden på någon fest hos Micke Winterfeldt i Versailles. Vem är det? Jo, en liten korsikansk dvärg. Napoleon. Bonaparte efter Astrid alltså, Tuntien, en Andersson från Härjedalen, förstår jag. Han är så tuntig så liknar ingenting. Men han sitter och tänker, i vanliga fall är det jättebra om man är son till en aristokrat. Men nu är det paradigmskiftet. Du har alltså en fördel var så långt från aristokraterna som möjligt. Och det ska jag använda till min fördel. Så han går med i franska armén. Vad händer i franska armén? Jo, från 1789 till 1796 är det slakt på aristokrater. Alla officerare har långa papper i efternamn, huvudet åker av. Ja, det har vi ett långt efternamn, huvudet åker av. Långt efternamn, huvudet åker av. Långt efternamn, huvudet åker av. En Bonaparte, vilken bonde, pampa på. Så han slinker hela vägen upp i general 1796. 1800 går in på Bomärtorget i Paris och säger, är ni inte trötta nu på att slå ihjäl alla rossianer? Nu ska vi få stoppa det här, då får ni ge mig all makt. Den ultimata individen, den ultimata kartesianska individen heter Napoleon. År 1806 rullar han ut sin armé och den ser ut så här. Du sätter en korsikansk dvärg längst upp och sen har du lite officerare under det här. Någon officerare i det här rummet, eller hur? Och sen har vi liksom lite underofficerare här och så längst ner har vi kanonmaten och så har vi en färdig armé. Och så ser vi alla arméer ut. Även grejen är att Napoleons armé kunde alla soldater läsa och skriva. Därför han slog alla mätena. Han krossade allting. Det är för att en soldat som kan läsa och skriva kommer mörda 100 gånger bättre än soldat som han har förbett. Det som sen händer är intressant, för sen har vi en super Alexander Bard, det heter Hegel.
Han sitter i Tyskland 1807. Han skriver en fantastisk bok som heter Andens fenomenologi. Det är det som är grunden för hela modernismen. Och den boken i förordet skriver Hegel så här: ja, jag vet ni tyskar att det är jobbigt. Jag vet Napoleon kom förra året här och han brände allt. Han våldtog våra döttrar, mördade våra söner. Allt gick åt helvete för jordens undergång. Men ni tyskar är, ja norr, för Napoleon är grym. Och så uppfinner han det här härliga tyska ordet Zeitgeist. Tidsanden. Han säger, Napoleon är Descartes dröm om den riktiga individen. Han är ju faktiskt visionär, han är riktad, han ska någonstans med sitt projekt. Och vi tyskar är kanske dåliga på att uppfinna saker, men vi är jävligt bra på att kopiera. Så vi ska bara kopiera den här modellen. Det vi gjorde sen på 1800-talet, det började med Hegels kompis Humboldt, 1808, nya årsordersystemet i Tyskland. Vi helt enkelt bestämde oss att det här är en jättebra modell för organiserat samhälle som består av läs-, skriv- och räknekunniga människor. Alltså stoppar vi alla medborgare, barn, i skolan, där de läser, skriver och räknar. Och sen kan vi använda den här strukturen och organisera allting så. Så vi bygger institutioner. Nationalstaten. Territoriell avgränsning inom denna Napoleonstruktur. Byråkrati. Företaget. Fabriken. Skolan. Är Napoleon längst upp? Ni barn sitter där och så tutar informationen och ni ska lära av mig och så kan ni rapa efter vad jag säger. Okej, okay, skolan. Sjukhuset. Hur ser ett sjukhus ut i Sverige idag? Nu kommer ju vårdcentralerna på nätet och så sönder dem. Men hittills fram till nu att sjukhus varit en doktor Napoleon går omkring på Karolinska. Och han bygger ett stort pappigt sjukhus för sig själv. För att han är en stor pappfigur. Och sen får han ligga med alla sjuksköterskorna för han är doktor Napoleon. Och han bestämmer om du ska få ett recept eller om du ska bli sjukhus. För det får inte du bestämma själv. För det vill ha. Men Napoleonfigurerna har styrt vår värld fram till nu. Och det har gått alldeles strålande. Så länge kommunikationsflödena står ut så här. Här har stat och kapital samspelat helt enkelt. De kör ett budskap från toppen ner. Funkat strålande. Vi fick radio och tv på 1900-talet. Det förstärkte bara det här. Kommer ni ihåg hur Sverige var på 1980-talet? Innan Stenbeck kom 89. Det fanns en statlig tv-kanal. Och en statlig radiokanal. Och de hade Olof Palme som pussade barn 3 timmar varje dag. Och tecknade filmer var förbjudna. Och Melodifestivalen var högst moraliskt tvivelaktig. Inte bara kvalitativt tvivelaktig, moraliskt tvivelaktig. Det var Nordkorea. Ja, på nåder. Nordkorea. Vi hade Nordkorea 1989. Det har hänt väldigt mycket i landet sedan 1989, eller? Och vad är det som har hänt? Teknologierna har förändrats i kommunikationsflöden. Inte statiskt men. Vad är då internet för någonting? Jo, internet är att de här lilla hjärnorna här nere i kanonmåten börjar prata med varandra. Och då vet inte vad de gör. Det är precis som borgarna på gatorna på Paris. De hade ingen aning om vad de gjorde. Det låg en tabloid där om bok och så började de läsa den här boken. Böcker kostade 1,5 miljoner kronor 1449. År 1549 kostade de 3 spänn på grund av tryckpressen. Då är det fler människor som börjar plocka upp en bok och börjar läsa den. Och så tänkte jag, men jag kan ju läsa böcker. Och nu kan vi göra böckerna på vårt eget språk där vi bor istället för latin och grekiska så vi kan förstå vad som står i boken. Och då tyckte jag att Bibeln var en skitbok och så slängde vi den för att vi inte vet att om. Och så började vi läsa nya böcker istället för kallas upplysningen. Och nya romaner av Balzac och Dostojevskij som handlar om oss. Och så bygger vi fram det vi kallar det borgerliga samhället och nationalstaten. Briljant. Briljant. Internet. 1 timme om dagen online. Babbel, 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 babbel. 2 timmar om dagen. 3 timmar om dagen. 4, 5, 6. Nu uppe med 7 timmar om dagen i Sverige online. Folk stirrar för sina smartphones och laptops hela tiden. Kommer de lämna det för oss? Nej, det kommer nya jävliska, nya dataspel och grejer. Så vi kommer aldrig kunna sitta som de grejerna. Snitt 7 timmar. Det är alltså inkluderat tante på vården på nyfödda barn. Så för er i det här rummet är mer 8 timmar om dagen vi stirrar på en skärmar nu. Ni är alltså interaktiva hela tiden. I värsta fall ni är inte passiva som du säger. Ni tror interaktiva men ni är inte. Tjejer ni Instagram allihopa nu. Och tjejer har Instagram. Ta vad de har Instagram. Vet ni om att 98% av dina Instagram tittar ingen på? För det är bara katter och bebisar. Och det är inte ordinärt. Om det inte är Kim Kardashians katt och bebis. Okay? Internet är fullt av massor av aktivitet. Spelar ingen roll. Jag har sett aktivitet på gatorna Paris 1789 med. Jag har tabloider som ingen läste. Jag har böcker som ingen brydde sig om. Varenda liten hovdam som legat med kungen publicerar sin dagbok på 1700-talet. Och det är jättemärkvärdigt att jag fått kungakuken i med. Men eftersom alla böckerna var likadana så var ingen som läste dem. Då fick ju bokförlagsindustrin.
Alla postar allting på MySpace. Hur mycket skit som helst. Alla, nu ska jag bli upptäckt. Min skit ska upp här. Alla skriver det. Och så låtsas man gilla varandra. Och låtsas syssla på varandra. Tills någon kommer och säger, nej, nu ska inte kvaliteten till Netflix. Och så funkar det. Barnsjukdomarna överallt. Men det är viktigt att vi är där. Vi är där allihop. Vi är uppe 11 timmar om dagen. Här lever vi våra liv. Ni fattar numera informerade beslut om allt ni gör. Ni googlar först. Ni går inte träffa Anton och kolla på Tinder först när de är snygga och vem man lägger med. Kanske inte ligga med dem. För om det nu är så att man har en smartphone och man går in i ett rum och smartphone och säger det är 30 personer av varierande kön i det här rummet just nu vill ligga med dig. Här är karta på toaletterna nu ska du börja med. Hej då, kärnfamiljen. Vi tittar ett samhälle på er livet. Då är det kaos här. Och då är frågan, vad ska vi lära ut om det här kaoset? För märk en sak, det djävulska med internet är att det uppmuntrar oss till att leva ett dagis. Eftersom det är en platt struktur. 7 miljarder människor har samma tillgång till mediet. Det kostar ingenting att Gmail, kostar ingenting att gå på Facebook, kostar ingenting att vara på Google eller någonting sånt uttaget. För alla har samma tillgång till internet. Många kenyanska respioner kommer göra bra startup-system. För de är hungriga som fan. Vi har 11 stora datamål i världen idag som kommer ha enormt inflytande. Av dem ligger 5 i Kina, 4 i USA, 1 i Indien, 1 i Ryssland och 0 i Västeuropa. Varför har vi inga datamål i Västeuropa för? Därför att vi har vinnarna förra gången. Om man vinnarna förra gången, det var vi som koloniserade världen, industrialiserade den, vi som spelade kapitalism i Europa. Då är vi lata och feta och trötta och väldigt dekadenta nu. Och känner väldigt mycket. Och ska lyssna och se alla i rummet. Så när vi ska utveckla datamoln i Sverige eller Europa och resten av världen redan har gjort det, då tillsätter vi några franska statstjänstemän. Och sen får de sitta i Bryssel och utreda 10 om det ska byggas ett datamoln inte. För det kan ju bara staten göra, eller hur? Och sen till slut den franska statstjänstemän 10 år sedan, vi ska bygga ett datamoln nu. Då är det några tanter vid slussen i Stockholm som överklagar det för deras utsikt blir störd. Och sen är det stopp med en gång. Byggs ingenting. Jag hatar censuren i Kina. Jag och Peter var där och jobbar nu. Jag hatar att vakna varje morgon och tvungen att gå förbi censuren och komma på en larm. Sitter ute och får säga, åh fan, de bygger 10 skyskrapor till. Det går inte att säga att de inte tror på framtiden. Här bygger vi ingenting. Vad händer här då? Jo, det som sen händer är att i den här platta strukturen måste vi kunna orientera oss. Då kommer algoritmen in i bilden. De automatiserar de här flödena. Är det vi själva börjar plocka upp vilka vänner vi faktiskt har som vänner? Och så behöver vi dra oss till vissa människor. Och då behöver uppstå att vissa människor, vissa varumärken, vissa nätverk, vissa företag blir noder. De har mycket större trafik än alla andra har. Vilka är det som blir de noderna då? Vilka är det som dras till? Jo, de som har högst kvalitet i det de gör. Det är en grej jag gillar med Medborgerlig Samling. Kvaliteten. Jag känner mig grundad här. Det har inte gjort de andra politiska partierna. Han tyckte att det fanns någon grund alls. Det var fluff, fluff, hit och dit. Det blåser den dit, blåser den dit. Kanske opportunism. Och då är det en opportunist från vänster och den är då offret och då är det gnällopportunismen. Och från höger opportunisten som ber om ursäkt för att den finns. Och säger att vi är hemska. Vi röstar på oss ändå. Det är ungefär det. Jag vill säga då så här, det här är en princip, det kallas nodalisering, inte urbanisering. Urbanisering är redan förbi. Urbanisering är viktigt på 1800-talet, flytta till städer är inte alls viktigt då. Du kan bo på landsorten och makthavar på nätet hur mycket du vill. Du kan faktiskt bo var du vill. För den nya netokratiska överklassen är flytta till Dubai och Singapore och Malta med låga skatter och dit drar den och bor i stadsstater. Den tycker högskattsamhället är piss, den flyttar härifrån. Vad ska de vara på den leken för? De nya nytokratiska klass- och libertarianer behöver ingen demokrati. De flyttar inte till den plats i världen som ger dem det de vill ha. Det är vad de kommer göra mer och mer och mer. Då drar ni iväg och gör det. Så då är frågan så här, nodalisering är då det viktiga. Det vill säga det på nätet den nya kartan ritas upp och då frågar vilka är noderna här? Ja, vilket område går in på? Säg att vi tar då politik. Politik är själva ramverket för hela samhället hur det fungerar. Okej, vi ska hålla på med politik. Då är frågan här, hur blir det vi noden? Då har vi kvaliteten. Grundtrygghet. Vi vet vad vi håller på med. Det måste finnas en ideologisk grund. Ideologi är grund i politiken. Där ingen annan fattar hur viktigt ideologi är, ska vi vara mer ideologiska än någon annan. Och då är frågan vad det här handlar om för ideologi. Och det här, den här konstiga mixen kommer in som vi inte har sett förut. Libcon.
Vad är då det? Liberal konservatism, vad är då det? Och därför är din fråga så viktig, du sa om individen. Vi kommer, precis som man förra gången gjorde, förr eller senare sitt komplett paradigmskifte och få ordningen i kaoset. Men det kommer ta tid. Och nu går den teknologiska utvecklingen så fort att jag har blivit övertygad om att det konservativa projektet är viktigt. Och varför det? Jo, det gamla före förra paradigmskiftet innan tryckpressen, när det bara fanns handskrivna böcker, bestod av någon som satt på resurserna, adeln, markägarna. Någon som hade den imaginära makten. När du säger ordet makt, den första du tänker på imaginära makten, det vill säga kungen, hovet. Och sen var det någon som stod för sanningsmonopolet i kyrkan. Den strukturen funkar exakt likadant i alla feudala kulturer där allting handskrivs. Det finns inget alternativ till det. Du kan byta kristendom mot islam eller byta islam mot kristendom mycket vill. Du kommer fortfarande komma tillbaka till en religion av något slag, bunden till en kyrka där du ser den officiella sanningen, så levereras klockan 11 i kyrkan eller moské på söndag. Och du kommer ha någon som sitter på resursaristokrati, och det är markägaren som är centrala, på vilket man idgar jordbruk och boskapsskötsel för att skaffa sig resurser i ett sådant samhälle. Och så är det bytesamhället på det. Och du kommer dessutom ha någon som sitter som monarken, kungen, som organiserar, sätter gränserna och går till krig och sådana saker. Då har du tre institutioner. Det är en triad som håller på lång tid. Vi ersatte hela den triaden genom alla de blodiga konflikter vi hade i Europa och allt vi höll på med här från 1600-talet och framåt. Med en ny sån triad. Vilken var resursen när man satt in i staden istället för byn? Fabriken. Näringslivet. Näringslivet är det borgerskapet, som man säger. För näringslivet, borgerskapet, är fundamentet för vi sitter på resurserna. Vem blir då nya imaginära makten? Det är den parlamentariska demokratin vi utvecklade. Politiker som vi känner idag, ministern. Det är den strukturen, imaginära makten. Vem tänker på när du säger makt Donald Trump? Bra, politiker, politiska makten. Och den tredje institutionen, då är det i alla fall, vem blev sanningsproducenten? Vem såg ut kyrkan? I spåren på individualismen kom ju atomismen, det är samma ord. Atom är grekiska, individ, latin, för odelbar. Det vill säga atomismen och vetenskapen. Jurist Isaac Newton läste Descartes och byggde sin moderna vetenskap på det. Och med det fick de akademiska institutionerna, det akademiska världen universitet. Det är sanningsproducenten samma. De här tre institutionerna är nu under stort hot av internet. Och det jag säger idag är att om de rasar för fort blir det fullständigt kaos. Alltså det konservativa projektet här är att rädda institutionerna så att de överlever och finns kvar så länge vi behöver. Och det vill jag tro på nationalstaten, för som Hegel sa på 18-talet, vi har inte någon bättre, stabilare konstruktion som människor tror på än att man pratar med någon som har samma språk som en själv och bygger en statsbildning runt det. Vi vill att nationalstaten fallerar. Vi går loss i någon slags snäll gullegull asylinvandring med missionsförbundet och fan det är från styr det och alltihopa. Och det inte funkar längre. Jag är för invandrare som ska komma hit, jobba själva, försörja sig själva, kan många som helst. Men när vi får system som inte fungerar längre, då fallerar hela trovärdigheten i nationalstaten. Och blir det en massa offermänniskor som tar över nationalstaten, över helvete. Alltså måste det konservativa det här projektet handla om att rädda de institutionerna. Men då anser jag också att det ska vara viktigt i vissa liberalkonservativt. Det är inte stockkonservativt, det är inte ultrakonservativt och det är inte bara konservativt. Det konservativa projektet måste också förstå att det är under en tid framåt. När vi för in människor i internetsamhället och har en vision riktad på det. Som vi behöver konservatismen. Ja. När du säger konservatism och rädda institutionerna, institutionerna idag är socialdemokratiska i stort sett allihopa, alltså de är skapade av socialdemokraterna. Är det de vi ska vara försiktiga med att avveckla? Nej, de är inte skapade av socialdemokraterna. Det är många länder som Schweiz som inte har socialdemokrater i makten och samma institutioner. Institutionerna pratar med nationalstaten med demokratin, en man en röst i principen. Rättsstaten är bunden till det. Näringslivet, aktieägandet och att, vad vore Sverige utan exportindustrin? Det som håller uppe Sverige, det måste fungera. Då går man in till startup-världen, lär de människorna att respektera den industrin och hitta samarbete mellan det traditionella näringslivet och nya techvärlden. För det där det kommer hända i så fall. Och sen har du precis på samma sätt den akademiska världen. Den kommer rasa först. För känsligast just universitet och högskola. Och det är därför det här kriget med Jordan Peterson i Nordamerika så jävla intressant just nu. För han pekar på att universitetet och högskolan redan tagit sig över offerkulturen och då kommer det gå till helvete med dem. Och vi måste ha sanningsproduktion. Vi måste ha vetenskaplig testning. Och fakta och sanning måste vara idealer i samhället. Och inte löst tyckande och känslor. Ja. Jag skulle vilja föreslå
du inte använder ful om? Jag använder om som religion. Jag säger Gud och sånt också. Vanligtänkande. Och nytänkande är då det liberala. Det konservativa är det vanligtänkande. Och vanligtänkande sitter väldigt i institutionerna. Och i alla folk, i alla människor. Och vi måste komma ifrån vanligtänkande. Ja, absolut. Då kommer vi in på nästa steg för det liberala det hela. Och vad vi säger med liberala är det här. Jag studerar den nya netokratin. Jag ska säga villigt att den betalar mina noter. För det är nämligen så att alla historiker i alla tider, och det är filosofer. Alla historiker stoppar egentligen fingret i luften och kollar. Vart blåser, vem betalar min räkning? Okej, det har de alltid gjort i alla tider. Det vill säga att historikerna sitter och egentligen beskriver vad som pågår i samhället. Men det kan också vänta på, för historikerna kommer tala om var makten finns i samhället. Och idag handlar det självklart om vilka gillar Barts och Söderqvist böcker, massa dårar i Silicon Valley. Okay? Det är techvärlden, vi är stora som filosofer, cyberfilosofer. Varför är det så? Därför att där är framtiden. Då ligger också hjälten där. Och det betyder att Elon Musk kommer förmodligen aldrig komma väl till Mars. Men han är Moses och israeliterna, han säger vi ska någonstans. Och på grund av att vi ska försöka åka till Mars men aldrig kommer dit, så kommer vi uppfinna elmotorer och massor av andra saker som vi kommer behöva för att ta nästa steg till. Och det är samma sak med kommunikationsteknologierna idag. Där, hur ska vi använda internet rätt? Ja, 98% håller på meningslöst. Erkänn det. Försök fokusera på de 2% som fungerar och växer. För där kommer allting hända. Och du jobbar med ett företag som Google. Men i världshistoriens snabbast växande företag. Har de någonsin prioriterat vinst på grund av det? Nej, det får de ändå. Man prioriterar sin egen attention. Det första programmeraren på Google får lära sig att skriva in ordet sökmotor på Google, och är Google inte detta är åt helvete med oss för att konkurrenten bättre algoritm. Då måste vi bygga bättre algoritm. Du börjar använda internet mot dig själv och det du gör, och då börjar du tänka det nya sättet. Och för mig är det då att det liberala här är, det här går till de här libertarianerna som är där ute idag, techvärlden idag, teknologivärlden som finns där ute idag, och ser hur de lever sina liv. Och de flyter omkring i världen och söker upp stadsstater med låga skatter. Och där kan man bo och leva goda liv och alltihop. Och de andra är så grejer och fixar och sig. Och deras ungar går i jävla A-skolor och blir A-barn och får lära sig vara kreativa och programmera dem med 5 år och alltihopa. Ja, men då ska vi lyfta alla barn. Det är liberala i det hela. Det libertarianska idag är hjältesagan dit vi ska ta så många människor som möjligt. Och då måste allt från svensk skola till politiken vi tillämpar det, fram till institutionsbyggen. Vilka arbeten ska vi satsa på? Ska vi hålla igång gamla grejer som kommer rasa ihop? Eller ska vi satsa på framtiden och kolla var kommer jobben att skapas? Var kommer folk få meningsfulla liv? Där ska vi stoppa in folk istället för att sitta om offerkult och prata om medborgarlön. För det kommer gå åt helvete. Vi människor kommer aldrig klara av medborgarlön. Och då åker vi i systembolag och sypar. Det är ingen mening i det. Ska ju fundera i det. Det är ingen mening i det. Har du pengar som tar långt för att du har mening i liv också? Kommer inte fungera. Och det är därför jag kommer tillbaka till en politisk ideologi idag som inte förstår hur människor fungerar är fullständigt lost. Och det är vad jag ser vänster vara. Och den har fått extremhöga problem på posten, för det ser bara som ytterligare variant på nya offerkulter. För om offerkulten var så, det är synd om oss allihopa som är lite udda. Har du någonting udda med det så säg det mig en gång, för annars är du inte med i gänget. Och så skiljer vi allt från vit heterosexuell man, så är han objektet, kan vi hata honom. Det är bara en tidsfråga innan någon kommer att säga, jag är vit heterosexuell man, nu är jag som är offret! Extremhögen. Men lika patetiskt är det. Alla offerkulturer är patetiska. Ingen annan leder framåt. Ingen annan förenar människor. Ingen skapar en bredd som binder ihop folket. Och det är därför jag måste sätta in på det libertarianska i det här är så viktigt för mig. Därför det libertarianska är, det är dit vi sedan ska. Och jag ser inget av det i alliansen idag. Och det betyder att det finns säkert konservativa röster i Moderaterna och konservativa röster i Kristdemokraterna och så vidare. De kommer inte överens vilken konservatist de ska ha. De håller på att tjafsa om det i alla fall. Det finns som alla grejerna, men det är unika kombinationen att vi sätter upp och säger att vi fattar att vi måste ha ett hjälteideal i vårt samhälle. Vi måste ha en berättelse som pekar framåt. Den berättelsen pekar uppåt, och den kan vi redan idag säga. Det finns människor som lever fantastiska liv i världen idag, som kommer leva över 100 år, som är hälsosamma, som äter rätt, rör på sig rätt utan ansträngning, som skickar sina barn till toppskolor. Det är en ny elit som växer fram. Den här eliten kommer offerkulterna hata och angripa. Ja, att de gav sig på Washington var varför inte fatta bättre. Då blir det Trump som man. Nästa stora rörelse kommer hata mot Silicon Valley, uppror mot Facebook. Jag är med i det också, jag hatar Facebook, jag med. Jag
tycker mig så jävla dumma huvudet så liknar ingenting. De borde lära sig på ena handen. Ett företag som slår med en klubba i huvudet så fort jag använder ett ord som de inte gillar. Och jag har fått det snart. Det är som en customer treatment som är totalt från helvete. Men så blir det autister i San Francisco snart av företag. Så är det på varje fall den här piken. Men för mig är det ändå att det som finns där och de ideal som odlas där. Och det är intressant att sitta och lyssna på så smart jävla som Peter Thiel. Som har startat världens första privata CIA. Hallå, det är inte Palantir, det är 20 miljarder dollar. Ja, det är ju toppen. Varför ska inte privat CIA? Jag vet allt om alla människor. Men det är vad de här jävlarna håller på med. De tänker kontrollera och äga världen. De tänker inte använda demokratin för att ta sig dit. De har använt teknologin för att kontrollera oss. På det sättet är det ingen skillnad med Silicon Valley och kinesiska kommunistpartiet. Vi går mot någonting som vi kallar för sensokrati. Det kineserna har ett samhälle där det är sensorer överallt i varenda hörn av samhället. Som mäter allting alla medborgare gör. Så vet att medborgarna håller på att koka upp i sina huvuden innan medborgarna vet det själva. För då kan de stoppa varenda uppror till systemet. Det är mardrömmen som kommer därifrån. Det är samma dröm som Google nu och säger så här. Men vi ska använda sensokrati så att din smartphone talar om för dig vad du vill. Jag skrattar du. För två år sedan. För två år sedan när jag gick in och satt i Malmskillnadsgatan på en Google Maps här. Då fick jag ju 12 restauranger förslag jag kunde gå och käka på. Nu får jag 3. För de vet redan om att de här 9 kommer Alexander aldrig bli som i alla fall. Och det är på väg mot en restaurang. Och då blir det bara, Google säger nu ska du äta, du ska gå till restaurangen, sätt dig ner lugnt och snällt, bordet är bokat, betala notan här till Google nu för Google tar hela vinsten. Och bråka inte, för det här vet du är den restaurang du vill äta på. Vi är snabbt på väg dit, vi människor som förutsägbara, de här företagen kommer garanterat veta allt om oss innan vi vet det själva. Och det är liksom ingen som säger, nu ska jag stänga av bilen och komma på själva vill. Nej, den här vet redan vad du vill. Det är som ett fantastiskt bra link som ligger framför, du kan inte säga nej, det går liksom. Och det är Googles dröm, men den här sensokratin ska jag göra i boken. Det är alltså vad Google gör med oss och vi kommer inte kunna motstå det, för vi kommer se den här varianten på hela. Då ska vi också klart först den politiska världen kan mycket väl bli sensokratisk. Och då blir det en enpartistat det handlar om. Vi vet ju ändå allting om alla medborgarna. Varför ska de gå och rösta vart fjärde år för? De röstar ju varenda sekund. Och våra sensorer mäter det. Är ni beredda på det? Jag stänger av cookies. Ja, så åker de på den nästa dag i alla fall, för du kommer inte åt någonting om du inte ger dig från det cookies. Nej, jag tror att vi är fast i det. Vi får acceptera att vi är på väg dit. Vi måste börja dela med det istället. Och sen måste vi bygga nya institutioner. För mig, i mitt arbete, är att bygga de nya akademiska institutionerna. Det vill säga att jag vill döda universiteten fort som fan och bygga nya saker. Vi sitter på Norrsken med sådana nya projekt här i Stockholm just nu. Hur kan vi bilda folk? 45 minuters lektioner på YouTube. Världens bästa föreläsare. Åk någonstans till testcenter och testa alltihopa. Kommer slala högskolan med äten. Hitta nya system och göra det. Vi har inte svaret på den nya politiken och politiska makten ska flyttas. Efter kungen och politiken har ingen svar på att vi går. Därför är jag med här. För då är det här ett ställe där gamla institutioner måste räddas. Annars är det helt enkelt. Vi ska snart luncha. Jag skulle inte ha sagt. Jag bara säger en sak då. Då kommer vi också, nu ska vi inte bara här sitta och hylla oss själva, för vi måste framåt. Vi kommer ha slitningar. Inte minst därför att det liberala och det konservativa var två olika projekt i 300. Jag kommer själv från det libertarianska arvet. Jag har lärt mig att bli konservativ i historien för att jag bryr mig om människor och förstår vad som händer. Andra av er i det där rummet respekterar jag, för ni kan den konservativa historien, ni kommer från den. Ni har alltid varit skeptiska att de jävla dumheterna folk kollar på med det. Toppen, då behöver vi er med. Men då måste ni lyssna in vad libertarianska kommer in i det här. Vi kanske ska legalisera droger i Sverige. Mm. Var beredd på kompromisserna. Men se helheten. Det finns en sak för mig som förenar det liberala och det konservativa i det fallet. Och det är vår kärlek till pragmatik. Vår kärlek till vardag. Till verklighet. Till den allt grundade i verkligheten som den ser ut. Det är en vuxen verklighet. Vi är inte rädda för någonting. Och vi har också vett nog att förstå att våra känslor får vi dela med själva. Och det vi tar upp i debatten och driver är fakta. Tack!